gratulerar. Tack så mycket. Det är skönt. Ja, berätta. Jo, vi har väl haft lite tråkiga spår här sista tiden. Men nu när vi fick fram spår och tredje och Björn i jollen, så då hade vi fått upp hoppet igen. Kändes det bra under vägen? Ja, efter första omstarten då tänkte jag, nej, då tog han några felsteg som han inte brukar göra. Men sen de andra två, då gick han ju direkt till ledningen, så det kändes bra. Härligt att vara på plats också. Jajamän, om man åkt från Falun och ner så... Det gjorde du rätt i. Stort grattis. Tack så mycket. Bryssel alltså vinnare i det nionde loppet.